Kära publik, nu kommer musiken. Invigningen av Musikaliska för 3 månader sedan var rivstarten för en vindlande högintensiv kavalkad av konserter och musikhändelser. Blåsarsymfonikerna, som nu hittat ett nytt hem, har verkligen tagit ut svängarna i huset. Länsmusiken, som också fick en fast scen i och med Musikaliska, har arrangerat en vild blandning av familjekonserter. Och Stockholms musikintresserade har hittat hit. Många har kommit till konsert efter konsert och dessutom fikat i nyöppnade Bistro Birgit, besökt våra barhäng med olika teman och funnit en hel mängd andra anledningar att komma hit. Till exempel masterclass, festmingel, musiksamtal och familjeevenemang. Tack alla ni som bidragit till den kreativa stämningen och hjälpt till att besjäla huset, både musiker och musikälskare. God jul och gott nytt år! Vi ses nästa år!